Men när jag jobbar idag på Mikael? Har du börjat filma? Alltså fan. Man ska ju åt andra hållet. Vi skiter i det här, fuck sake. Då kör vi, tag life. Ett, två, kör inte in i någon. Oj. Då kör vi den nu. Vet du nära det var eller? Alltså shhh. Okej, det räcker nu. Whoops. Jäklar.